Jag tar deluxen. Va? Jag säger, jag tar deluxen. Ah! Vänta, du glömde blanketten. Vad är det? Ja, det är pappret för att anmäla tv-innehav. Du kan ta en jävla blankett och dra till vad spännande! Häftigt! Cool! Yeah! Skärpt tv-avgiftskontroll just nu i Bromölla, Grästorp, Nossebro, Olofström, Vara och Åkersberga. Ring 020 91 00 00 dygnet runt om du inte anmält tv-innehav. Och ge hit blanketten då. Thank you.